Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Och idag ska vi dyka in i ingenting mindre än ASOS. Och ASOS alltså, den här brukar vara så bra, jag har väldigt höga förhoppningar. Brukar också säljas ut så här fort. I inspelande stund så finns det fortfarande kvar på hemsidan, jag länkar den här nedanför. Jag kommer inte ihåg priset exakt, men jag länkar den så du bara klicka på länken precis nedanför. Och jag är så taggad. De har två stycken olika kalendrar, det här är den som är traditionellt marknadsfört till kvinnor. Sen har de också en 12 luckor som är mer traditionellt marknadsfört till män. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag ska stänga av min fläkt för att jag tror kanske att den låter lite grann, sorry about that. Jag är så taggad, den här brukar som sagt vara jättebra. Den kommer typ i en sån här liten tygpåse, vilket jag tycker är ganska käckt. Och den är plomberad som ni ser. Nu sliter jag upp den. Och sen inuti så ser den ut, pretty. Så ser den ut så här. Så det här är alltså ASOS adventskalender. Låt oss öppna den tillsammans hörni. Som sagt, jag heter Margareta. Jag gör skönhetscontent året runt. Men så här års så öppnar jag mer än 100 stycken skönhetsadventskalendrar. Så att ni kan välja, bättre kalendrar efter er ekonomi. Men lille vän, jag har inte ens öppnat en lucka än. Och jag slänger redan saker åt fanders. Nej men jag hjälper er att välja bra kalendrar så att ni sparar era pengar till någonting vettigt. Så här ser den ut, jättefin. De har gjort väldigt mycket olika koncept genom åren, men överlag så brukar de här vara bra. Så jag har väldigt höga förhoppningar. Men som sagt, vill ni se priserna, jag är ledsen, jag försöker komma ihåg och säga dem, men jag minns inte alltid. Så jag lämnar reklamlänken nedanför så du bara klickar på, givetvis. Nu hoppar vi in i lucka nummer 1 i ASOS adventskalender. Och i lucka nummer 1 så är det, vi har ett fullstorlek matt lipstick i färgen Velvet Teddy ifrån MAC. Det här är ju liksom det här måste vara en av världens mest sålda läppstift. Jag älskar också att det är en fullstorlek i första luckan. Alltså så fin, den är lite lik den jag har på mig idag faktiskt. Som för övrigt är skinny dipping ifrån Wet n Wild. Men alltså, gud vad roligt att börja med en fullstorlek. Speciellt av en produkt som jag vet att det är så många som skulle älska. Så det gör mig superglad, jag ställer den här en våning längre ner så länge. I lucka nummer 2. Låt oss se vad som är i lucka nummer 2. I lucka nummer 2, den här är jättebra. Det här är en sån här kultgrej som alltid är med i kalendrar. Det här är från märket Elemis, som är ett riktigt lyxigt märke. Och det är deras Pro Collagen Night Cream. Den här är jättetrevlig, jag älskar den på min torra hud. Det är en anti-aging produkt men jobbar väldigt mycket med att återfukta huden på djupet. Så jättetrevligt. 15 ml med andra ord, ungefär en halv storlek. Vilket inte alls är dumt. Och jag gillar ju tuberna så att I'm not angry about that. Och den här är som sagt supertrevlig. Jag brukar få en hel hög såna i kalendrarna. Det är en riktig sån som brukar vara med. I lucka nummer 3 så har vi, ifrån Bobbi Brown, my goodness. Vi har fått Bobbi Browns Smoky Eye Mascara. Det är en travel size mascara. Det står inte hur många milliliter det är i, men det brukar vara ungefär en halv storlek i såna här resemascaror. Jag har inte testat just den här från Bobbi Brown, men kul att få ett så lyxigt märke som Bobbi Brown ändå är. I'm so excited! Det här är typ en av de första kalendrarna i år. Alltså det har varit jättetrevliga kalendrar hittills, men snälla rara, vad vill ni mig? Era söta små kartonger. Det här är en av de första kalendrarna som jag är uppriktigt super exalterad över. Alltså den här brukar vara så fantastiskt bra, så jag är verkligen taggad. Lucka nummer 4. Vi har fått ifrån Psychic Sisters en sån här massör. Den här är väldigt liten, jag hade önskat att den var lite längre. Men det här är ju väldigt populärt för att tömma lymfkörtlarna eller vad man kallar det. Jag vet inte om det heter så på svenska, men för att massera ansiktet i alla fall. That's nice. Gillar verktygen då. Fem, om sexan åker ut igen, jag ska fucking lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så har vi från märket This Works, så har vi fått deras In Transit Camera Close Up Primer. Eller det är en sån här multiprodukt ni vet, som går att använda som primer, moisturizer, mask. Har inte testat just den här från This Works, men precis som jag misstänkte så brukar de här dofta väldigt mycket. Och jag har lite svårt för deras dofter, för de är väldigt örtiga, alltså ganska starka så. Jag tror inte att det är en tillsatt doft, utan det är så ingredienserna doftar, men de doftar ändå väldigt starkt. Men kul, jag gillar såna här multiprodukter som man kan ha både som
primer, återfuktande grejer och sånt. Det funkar i regel väldigt bra på min torra hud. Så det är roligt. Mycket bra mix. Nu ska vi ta den här sexan då innan han åker ut igen. Eller ja, tekniskt sett så är det väl här 9 förresten. För att sexan är ju kvar här nere. Så jag hoppar inte. 6 tar vi här. Det här är tung. Vad är det något? Åh! Okej. Dr. Papa, det är alltså det här märket som brukar ha läppbalsam om ni vet, bland annat. De har en 7-in-1 hair treatment styler. Värmeskydd, reducerar split ends, alltså kluvna toppar. Detangler, leave-in hair treatment, reducerar friss och jämnar ut håret. Blow dry styling aid och adds shine. Gud vad roligt, jag visste inte att... Åh, vad gott den luktar! Oh my god, jag visste inte att Dr. Papa hade hårprodukter ens. Den här måste jag testa. Den här kommer jag nog göra en testar på min TikTok, tror jag. Gud vad roligt, alltså verkligen. Och det här ser ut att vara en fullståligt. Jävla vad gott den luktade. Så jävla roligt. Vi kör lilla 7:an här och åker väl garanterat 9:an ner. Kunde gissa på det, du? Lucka nummer 7 i ASOS adventskalender som hittills är mycket bra. Och vi har fått det från lyxmärket Oskar, så vi har fått deras Renaissance Mask. Det här är ju en otroligt populär produkt, jag tycker att den är jättetrevlig. Oskar är ett ganska dyrt märke, och det är väl också roligt i såna här kalendrar att man får ganska bra resestorlekar, så att man kan testa sig fram och inte köpa liksom grisen i säcken. Men roligt, den här är jättetrevlig, den typ exfoliera, jämnar ut hudtonen, ger mycket lyster. Ja, men den är trevlig. I like that. Och den är liten. Den är liten. Som en sån liten. Åh. Åh. Vi har fått ett Carmex Cherry. Ni vet att Carmex är inte en favorit. Åh, jävlar vad gott det luktade. Åh, jävlar vad gott det luktade. Carmex är ju kända, alltså väldigt populärt, jag vet att jättemånga älskar det. Men det här är typiskt en sån produkt som torkar ut dina läppar mer över tid än om du inte använder något alls. Med det sagt, jag gillar själva formulan på Carmex, så jag har dem gärna typ under läppstift. För det håller, typ som idag har jag ett väldigt väldigt matt läppstift på mig. Och när jag är lite torrare i höst, alltså jag måste ha ett läppbalsam under. Och då tycker jag jättemycket om Carmex under, jag gillar verkligen doften. Men jag skulle passa mig lite från att använda den varje dag hela tiden. För det kan faktiskt torka ut dina läppar mer än något annat. Nu tar vi 9:an som åker ut hela tiden. Ah, bubbles! Invisible bubbles! Nu blir min mamma glad. De här får alltid min mamma för att hon älskar de här. Jag tycker också att de är bra. Men alltså, jag kanske tycker att de är bra. Min mamma är besatt. Det här är Invisible Bubble Scrunchy. Så det är liksom... Inuti är det, du vet, de här plasttofsarna som är skruvade. Och sen på utsidan är det då som en scrunchie. Det här är typ en svart och en, ja, vad ska vi kalla den? Guld, kanske? Jättefin, hon kommer bli jätteglad. Och de är jättebra, är de. Alltså verkligen. Really nicely. Look at number 10. Wow. Det är någonting tungt i, alltså i, på sista luckan. Ska se här. Wow, det här kommer aldrig gå. Så, det var någonting tungt i botten liksom. Okej, lucka nummer 10. Ska vi se vad som är i. Åh, vi har fått Dermalogica. Och jag älskar ju Dermalogica, jag tycker att det är en av de absolut bästa hudvårdsmärkena. Punkt. För att det funkar väldigt bra till väldigt många människor. Det här är special cleansing gelen som är lite mer för normal till combination till oily skin. Jag gillar mer en krämrengöring och sådär. Med det sagt, Dermalogica vet verkligen vad de gör, och vill man ha bra, stabil hudvård, då tycker jag definitivt att Dermalogica är the place to be. Lucka nummer 11 då. Jag får dra den här lite så ni ser. Det här är alltså en lila kartong. Sleek. Okej, okay. Ifrån Sleek makeup som har varit så populärt, jag vet inte riktigt vad de har tagit vägen, men de verkar ju onekligen fortfarande finnas, så har vi fått deras blush i färgen Slim Thick. Jag behöver någonting att komma in i den här. Jag har redan förstört 2 naglar på grund av att jag har öppnat adventskalendrar. Så jag ska inte använda dem som ett verktyg mer, säger jag, och så använder jag dem som ett verktyg. Vilken jävla idiot. Åh, vilken fin. Det är typ en varm med lite skimmer i sig. Jättefint. Kul. Riktigt bra mix hittills. Vi vänder på den igen och tar lucka nummer 12. Åh, älskling.
Bing! Vi har fått en Sol de Janeiro Bam Bam Cream. Alltså är det någonting som luktar gott så är det den här lilla jäveln alltså. Åh gud, det är som en sån här kokos, inte överdrivet mycket kokos, men ni vet det här verkligen. Sommar, kokos, värme, Anna luktar så jävla gott. Och det här är ju en så vansinnigt bra kräm. Alltså jag är besatt utav Sol de Janeiros kroppskrämer. De är magiska, jag sparar alltid alla såna här för de är verkligen så bra. So I love that for us. Gud vad roligt, så har ni inte testat den så borde ni definitivt göra det. 13 har vi sen, det är också någonting lite tyngre. Oh, det här är ett nytt märke för mig. Som jag vet är, ska jag lägga de här? Som jag vet är otroligt populärt jämt. Det här är Bacuchol Booster ifrån Bybi. Alltså B-Y-B-I. Och det här är en 15 ml olja. Och alltså de här är så fina. Jag har typ inte testat någonting ifrån det här märket överhuvudtaget. Men jag vet att det är väldigt, väldigt populärt. Det här är i alla fall Bacuchol och Squalane i den här. Gud, vilken rolig mix. Jag kan säga att jag redan godkänner den här kalendern. Jag gör redan det, jag tycker den är jättetrevlig hittills. Lucka nummer 14, och det säger ju lite med tanke på att det är ganska många kvar. Hata Mario Badescu. My god. Nej, jag gillar inte Mario Badescu överhuvudtaget. Jag vet att det är väldigt populärt. Jag förstår att det är väldigt många människor som tycker om det. Men jag gör inte det. Det är otroligt mycket eteriska oljor i Mario Badescu. Och det i sig är kanske inte liksom det största problemet. Men min hud dör av så här mycket eteriska oljor. Jag får utslag, jag blir röd. Och det gäller egentligen typ samtliga Mario Badescu produkter. Och många andra märken. Det är inte bara Mario Badescu liksom. Men jag vet att de är väldigt omtyckta. It's not for me. Nu ska vi se, 20 låg liksom framför de här andra, så den får jag ju strunta i då. Nu är det lite större lådor här i botten. Det här är 15, och det är något jättelätt i den här. Ingen vikt i den alls. Vad är det? Nej! Det här är från märket Le Mini Macaron. Men det är alltså mini nail stickers, de var ju för sig supergulliga. But I don't care. I don't care. Bättre än en nagelfil, dock. Om jag nu ska vara den som är den. Här är också något jättelätt. Fan alltså, hypade jag den här kalendern för tidigt nu. Jag tror att jag gjorde det. I lucka nummer 16 så är det Self-Warming Steam Mask with Soothing Rose Scent. Den ska alltså hjälpa till mot migräner, huvudvärk, torra ögon, sovproblem. Det blir alltså varmt av den här. What? Den här måste vi testa. Jag förstår inte. Place runt ögonen då, så ni ser typ som en dispose of eye mask after single use once the eye mask is cool. Man ska alltså, ni ser hur hon ser ut här på ansiktet, man lägger den liksom så här över. Okej, den här måste jag testa omedelbums. Jag har lite ont i huvudet idag faktiskt, kanske jag testar den redan idag. Spännande. 17. Det är redan 17 hörni. Och ni, varför efter varandra? Varför? Mask Bar, deras brightening sheet mask med vitamin C. Jag älskar Mask Bars masker, men jag har inte testat exakt den här. Jag gillar verkligen att det är biodegradable, alltså att man kan vad heter det? Slänga den på tippen tänkte jag säga. Nej, men att den försvinner liksom, att det inte bara blir plastbös av den. Gillar Mask Bar jättemycket. Har inte testat den här. Har jag inte. 18. 18. Olaplex! I'm excited! Det här är Olaplex Bond Intense Moisture Mask. Det här är alltså deras återfuktande nummer 8, alltså återfuktande mask för håret. Den här är jättetrevlig, alltså supertrevlig. Jag som har väldigt torrt hår och numera väldigt behandlat hår eftersom jag är så ljushårig. Älskar denna, den är super, super trevlig. Gud vad roligt, okej, alltså jag är såld alltså ändå. Några luckor har varit lite sådär, men om det fortsätter i den här... Åh, här något tyngre igen. Om det fortsätter i den här takten så kommer jag vara en one happy bee. Lucka nummer 19. Där har vi ett full size lip plumping gloves ifrån Elf. Elf är ju ett väldigt billigt märke, men väldigt populärt. Och jag älskar jättemycket ifrån Elf. Jag har inte testat deras lip plumping gloss. But I'm excited. Kolla, den är gjord för att hänga i butiken så här. Oh, I love that for us. Lip plumping gloss. Makes me happy.
20. Den är tyngre igen. Jag sätter makeup. Oh! It is makeup. Det är från Iconic London. Deras powder highlight. Och I'm excited. Alltså jag är super excited. Alltså för det första fullstorlek, kolla vad vacker. Älskar den. Oh my god. That is beautiful. Åh, oh, jävla vad fin. Okej, okay. I'm excited. De köpte tillbaka, men du vet, de lurade mig några dagar. Bara, du kommer nog inte älska den här. Och sen bara, oh, I bought you back. Thank you so much, sir. Jättekul. Alltså verkligen superkul. Allting som jag har testat ifrån Iconic London har varit jättetrevligt. Och nej, nu är vi ner grejerna som jag så fint hade ställt upp. Det är kaotiskt idag, hörni. Sedan har vi 21, 22, just det, det är 25 luckor i den här också. För det är ju en brittisk kalender. Sedan har vi från Rituales. Ingenting konstigt, ingenting chockerande. Det är Ritual av Sakura. Deras, det måste vara deras bästsäljare, för den är fan alltid med. Det är i alla fall deras bodycream. Bodycreamarna i sig, svinhärlig. Jag har pratat om den här doften 1000 gånger. Jag älskar den, men jag får så ont i huvudet. Alltså jag har haft så mycket migränproblem på grund av det. Och idag alla helst när jag redan har lite ont i huvudet, så är jag inte så taggad på den här överhuvudtaget faktiskt. Med det sagt, om du inte har några problem med doften, för den doftar ljuvligt, alltså körsbärsblomma liksom, så kommer du älska själva bodycreamen. Och stackarna, tur att jag har en matta under mig, för jag bara flängde iväg alla grejerna. Åh, vad glad blir det, jag insåg att det var 25 luckor i den här. 22, nu höll jag på att gå direkt på 24. Jag bara, okay, thank you. I lucka nummer 22. Jag har ingen aning om vad du är för något. Okej, okay, där är det i alla fall från Earth Harbor, tror jag i märket. Marina Biome Brightening Ampoule. Och det är i regel ett serum. Det är plantbaserat. Oj vad fin. Plantbaserat, inga GMOs, vegan, cruelty free, fair trade, sustainable, no gluten added, no soy added, small batch made, woman owned. Alltså den är jättefin. Spirulina och blue tansy. Det här är något ganska oljigt brightening serum skulle jag tro. Så jävla fint. Okej, den här ska jag absolut testa. Jättekul. Verkligen, jag hoppas att den är bra. 23. Den här är också jättetung. Jag har fått ett ljus. Jag älskar att få ljus. Jag vet att inte alla gör det, men jag gör det. Ah, det är från märket Neom. Som är ett, fan vad det här så risigt ut, det här ljuset. Det här känns som en restprodukt tyvärr. I'm sorry. Det kan ha varit för att den bara ligger så här utan en kram. Men i alla fall, Neom är ett sånt här riktigt också typ naturligt märke. Och de här är väldigt, väldigt doftsatta. Det är alla Neoms produkter. Men det här är kamomill, langlang och cedarwood. Luktar fantastiskt gott. Den här kommer jag också absolut behålla. Jag behåller alla doftljus från alla kalendrar. Mm, om de inte luktar skit illa då. Då får någon annan ta dem. Åh, oh, ljuvligt, kul, bra storlek också. De här är inte billiga, jag har köpt några full size några full size doftljus ifrån Neom förut. Lucka nummer 24. Åh, oh, nej. Åh, oh, väldigt mycket oljor i den här kalendern. Men det är från Charlotte Tilbury. Och det är deras Collagen Superfusion Facial Oil i minsta laget, 3,5 ml. Det är alltså plutt i plutten, men väldigt fin tycker jag. Den här är faktiskt jättefin oljan. Det är alltså tredje oljan vi får tror jag. Bakuchiolen är ju också en olja. Och den här tror jag också kommer klassas som en olja. Även om det står ampull. För att squalin och så är ju väldigt oljigt. Spännande. Det var egentligen de 24 luckorna som är. Men här är någonting stort och den är ganska tung. Vinn en 200 ASOS voucher. Men den här är stor och tung. Ställa något bra. Det är necessär. Okej, för det första, den här hela necessärväskan, utseendet på den här är jättefin. Det är flera saker här i. Yes! Jag älskar när de gör så. Det är som en så här, okej, nu har du fått en överraskning varje dag i december. Och så kommer bara julafton eller juldagen i det här fallet. Och bara boom, här får du massa grejer. Först och främst har vi fått, åh, den här är också jättefin, jag har redan den här. Det här är Makeup Revolution Stereos Reloaded, som i regel är jättebra. Och det är i färgen Velvet Rose. Och det här är en superfin dupe på Soft Glam från Anastasia Beverly Hills. Jättefin verkligen. Åh, sen har vi en
Åh, är det bara Revolution här i, tror ni? Revolution Conceal och Define Infinity Longwear Makeup Fixing Spray. Och sen, den har jag inte testat. Sen är det, åh, de här är jättefina, gud vad glad jag blir. Det här är, gud vad högt jag pratade, jag blir glad. Det här är Super Dewy Liquid Blush i You Got Me Blushing. De här blushen är jättefina, jag har 2 eller 3 stycken blush sen tidigare. Men inte den här färgen, jättekul. Kul att den är lite djupare också. Sen har vi Extra Hold Brow Glue. Och det här är brow glue, inte brow gel. Så det här är kanske något jag skulle älska, ni vet jag gillar det här stora, buschiga. Okej, okay. Och det är inte färdigt där, utan vi har också fått Makeup Revolutions Translucent Baking Powder. Alltså deras setting powder. Och ni tror att det här är en liten förpackning, men den här lilla jäveln, det är 10 gram. Alltså det är så mycket. Originalet är typ så här stort, typ, jag vet inte, 30 gram. Helt enorm i alla fall, kommer aldrig gå igenom den. Så jättekul. Alltså gud, vilken bra kalender. Alltså som sagt, kolla priset här nedanför. Jag tror att jag betalade 1000 kronor kanske för den här. Jättebra, ASOS gör oss inte besvikna. Alltså 0% besvikna, så himla nöjd. Vad tyckte ni om den här kalendern? Åh, nu önskar jag att jag hade köpt en extra och tävlar ut. Men jag kanske beställer den efter den här videon och tävlar ut på min Instagram senare. Så ni kan följa mig där, jag kommer köra massa separata adventskalendertävlingar där lite närmare december. Men jävlar vad bra, den här kommer sälja slut fort. Så klicka på länken och kika in kalendern idag. Dock vill jag säga att det kommer komma jättemycket jättebra kalender. Så bli lite stressad om den säljer slut eller så. Alltså kissa inte ner er över det liksom. Det kommer komma så många bra. Men det här är en jättetrevlig kalender tycker jag. Supernöjd med den. Så tack så jättemycket för att ni tittade. Precis som vanligt. Och glöm inte bort att prenumerera om du redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa kalendervideo. Eller min vanliga video kanske. Vi får se. Hej då!